50,5. Det är grymt bra ju. Det är den bästa baklängestiden på den här banan gjort någonsin. Vad pip i dem där. Det var ju skitkul. Är du med då? Är du med? Jag körde 6 sekunder snabbt med mig. Ja, men jag sa ju till honom att köra fort. Jag satt med dig. Fejda lite i slutet, bromsarna kände jag, var osäker på om jag skulle stanna vid knäna, men det gick. Ja? Varför hackar du bakåt med kameran hela tiden? Hur säger man Volvo på kinesiska? Hur säger man Volvo på kinesiska? Rickard? Jag ska ta reda på det. Är det franska det? Vi ska kolla om den här verkligen fungerar för kineser i Kina, där i Swing Swang provinsen. Hej då. Peking duck. Och så bara titta. Nej väl. Ja, det är ju grymt bra. Vi måste resa på plats i. Ja. Och på en sån här. Nej. Okej, jag kollar. Så här har vi legat i Australien har vi legat så här. De är hårda de här testerna för bilsport. Vet du, jag är ändå här inne. Oj, han försvann. Har vi ingen, var är han? Har vi ingen kortlek? Har vi ingen kortlek? Kan du ligga och spela kort där? Vi kanske får plats en reporter också. Du hade ju nästan fått plats en reporter. Ja, en reporter också då. Kommer du inte lägga bak eller? Jo då. Oj. Nu får han åka hem till frun nu. Tycker jag. Vad du håller på jämt. Vad säger ni när du kört de olika då? Vad är det för skillnad? Alltså, jag tycker Saaben går bäst. På landsväg rakt fram. Nej, jag tycker Saaben går bäst. Den, vänta, ska vi se. Nu säger jag inget mer. Nu åker vi på tid. Jävlar vad du tar tid på det. Kan du inte bara göra grejer? Va? Ja, vad gör vi nu? Vem sitter i vilken bil nu? 5, 4, 3, 2, 1. Va? Det var inget bra den här bilen. Jag vill ha en annan.